Costa mamma qui. Ska vi säga hej den här? Hej Jesper. Kan du räkna till tre? Ja. Tycker du om glass, Jesper? Jesper, du är inte trött. Väntar du på glassen? Är det mamma som gör glassen? Tycker du om nappen? Smakar den gott? Har du? Mamma, hitta på dem sen. Det är farligt. Det kan bli nog. Det kan bli nog. Du kan nämligen bli för mycket djur för mig. Men om det kommer för mycket djur? Om det inte är bra, det är ju det. Det är en bra bild. Om det blir för djur. Ja. Om vi har en kamera som sitter och tittar på en liten vägg. Om det blir för djur. Så blir vi